Alltså det här är story of my life. Halvvägs till Göteborg så måste jag stanna och äta ur en burk. Och det här är liksom att man tänker så här, men jag kan göra det lite mysigt för mig. Det blir ju bara så här. Och dessutom har jag liksom missat gaffel. Så nu ska jag äta lax med tassen. Och sen ska jag förhoppningsvis kunna köra lite bättre. Jag fattar inte riktigt hur jag ska kunna funka på så lite bensin. Jag är liksom en stor traktor som behöver jättemycket bensin. Och nu ska man bara så äta som en voj. Vi vill ju försöka få deltagarna att komma in i någonting vi kallar för full ketos. Ketos är ett tillstånd där kroppen accepterar att det inte finns några kolhydrater att använda som energi. Så den bildar någonting som kallas ketoner. Och på enkelt förklarat så är det alltså att kroppen använder fett som bränsle istället för kolhydrater som bränsle. Nej men tja, hej! Är det bra? Nej. Nej? Nej men alltså på riktigt, jag brukar pigga på mig med lite kaffe. Jag är så trött, jag har inte sovit någonting nästan i natt. Nej, jag såg det. Tillbringar natten på flygplatsen. Så bättre förutsättningar kan man ha. Så vi får ta det lite lugnt och snällt och du får inte skrika på mig för då kommer jag börja gråta. Nej, men lugnt har vi det. Vi gör det rätt och riktigt. Det är enklast. Säger du, ja. Jag är så trött idag så att om jag ska välja en dag som är den sämsta dagen någonsin att träna med någon som ska skrika på en så är det idag. Jag sov i 2 timmar. Så jag är liksom ont överallt i kroppen och är väldigt bakom flötet och lätt. Alltså så här, jag tappade ett kastrullock förut. Jag bara, oj nej, kastrullock. Att man liksom inte har någon motståndskraft mot någonting. Hur upplever du kosten nu när vi är i def? Jag tycker inte om def. Du tycker inte om def? Nej. Utveckla. Jag tycker mer om sås. Ja. Och vin och sånt där. Jag tycker att det är... Jag blir liksom lite ledsen av att man inte får äta gott. Alltså det är så stor del av mitt liv. Det jag märker på dig när vi har pratat lite eller skrivit lite till varandra är att din hjärna har inte riktigt ställt om sig från kolhydratskost till mindre kolhydrater. Nej. Så är det. Men jag tycker att idag verkar du lite piggare än vad du har beskrivit att du brukar vara. Ja, jo, men det är också att jag har sömnbrist. Ja. Jag fick faktiskt lite dåligt samvete för Tony var så här, du är väldigt pigg för du inte har sovit. Och då tänkte jag bara, men det är ju för att jag tryckte i mig en jättespagetti i förrgår så att jag har ju liksom inte alls det ketoset som han håller på att försöka sälja in utan jag är mest där massa pasta i magen. Okej, nu befinner jag mig i Italien med det här geniet. Det är lika långt, Vi ska ju filma manus. Jättekul. Och nu kommer första utmaningen, vi ska gå och käka. Vad ska du äta, Camilla? Pasta. Pasta med gräddsås. Och då gick det inte längre. Jag får väl titta om de har något på menyn som påminner om Tony-mat. Och så bara öppnar jag så står det så här. Pasta vongole. Och det gick inte. När jag väl hade börjat äta, det gick inte så här. Jag åt min och halva Camillas också. För att det var, alltså jag har längtat, varenda por i min kropp sa så här. Du måste ha pasta vongole. Och det gör ju att du kommer inte att komma i ketos. Alltså jag har ingen längtan efter ketos. Jag fattar liksom inte riktigt ens vad jag ska där och göra. Martina har inte kommit in i ketos och det beror helt enkelt på att hon inte har följt kostschema till 100% utan hon har ätit lite för mycket kolhydrater. Och så lägger Magdalena upp så här en charkbricka. Men vi ska få in i ketos så även om det bara blir en kort stund de här första 5 veckorna så ska hon få känna på det så att hon sen är redo inför sista 5 veckorna.